Jag tyckte han sa typ hack först, bara va? Fjär. Sista stenen i bra omgång 3. Han vågade sätta den aktivt, men det kanske... Ser jättebra ut. Ja, fantastiskt. Ja, ja, det är otroligt kul för Göteborgskillarna. Som jag sa. Ja. Göteborg över Östersund Majet med 4-1. Ja, jag måste... Känns som att den är löst där borta. Hon att han sista har scenen. Haft lite tuff ja! I omgång 4. Ja. Skulle ni teoretiskt kunna sopa in om ni ger järnet? Den är kort, men det ska kunna gå. Ja då, de har den nog. Måste tro på det. Ja då. Fantastiskt. Är det. Det där är soparna som ja. Räddar hem den här scenen. Absolut. Men sen spelar det inte någon roll vad du och jag eller han som står i bord tycker det, utan det är lite upp till han som sätter sten. Jajamensan, så är det. Det är han spelar väldigt hård fart. Ja, de slutar skrika. Det gick förbi. Ja, den är lite hård. Den är lite hård. Den kan gå igenom. Oj, oj, oj. Oj! Han lämnar istället en öppning för en trea där. Trea. Men med lite tur hade den... Jag tror att det de spelar på nu är nog det som de flesta seniorlag skulle göra. Gå in och bara skjuta. Vansinnigt hög svårighetsgrad på den här scenen då. Då har vi sista sten i sjätte omgången. Sopa, grabbar. Sopa. Sopa. Ja, den ligger ju... Ah. Nej, synd. Det var liksom... Ja. De dömde ut. Med åren. Men den var bra satt. Full sop så hade den kanske suttit. Vi sitter ju där själva. Så han får bort den här då. Då är det matchen över och då tvingas de skaka hand. För man får inte fortsätta spela curling när matchen är avgjord. Grattis! Östersund och andematch. Nu ska han då tacka. Jag tycker jag vill ge båda lagen en stor eloge. Jag gillar det här nya spiriten junior curling och positiva. Ja, tack alla er tittare som följde oss under sändningen. Jag står här nu med vinnarskippen i Östersund, Kasper Gullbring, och vill fråga han direkt, hur känns det nu efter den här vinsten? Jo då, jag tycker vi körde riktigt bra. Och i de fyra sista omgångarna så körde vi absolut bättre och vi vann på de fyra sista. Och eran ordinarie skip då, han är på resa har jag hört. Så hur kändes det att gå in och ta det här ansvaret i junior-SM och skippa ert lag? Jo då, jag är ju delvis van vid det här då. Men det var i alla fall något nytt i alla fall. Och den här nya curlinghallen här i Härnösand då, där du till vardags går på curlinggymnasiet. Vad har du att säga om den nu efter den här vinsten? Jo då, isen var ju den bästa nu i alla fall. Men normalt sett så är den väldigt bra då. I alla fall bättre än den förra. Jag tyckte vi sa det också här att vi var väldigt imponerade av istagningen. Att det var ju väldigt mycket curl här direkt från start. Men det hade ni koll på och det tyckte vi var bra. Curlade det mer den här matchen eller har det varit samma tendens i alla matcher? Jo, alltså det har curlat mycket i alla matcher. Men på en viss sida här så curlade det mycket mer. Och om ni tittar framåt här på nästa match och eventuellt slutspel, hur tänker ni då? Har ni varit tittat framåt eller tar ni match för match eller hur tänker du nu? Ja, vårt lag är ju ganska unga nu då. Men just nu så tar vi våra match för match. Men senare så kommer vi väl ta och försöka satsa på guld och sen VM. Ja, det är klokt. Det är bra att ha långsiktiga mål. Så stort grattis från mig och lycka till i kommande match. Ja, tack så mycket. Tack.